Nu är det många hamstabor som undrar vad som händer. Ja, nu har ni kommit in i tältet och här inne pågår en restaurering, konservering av Europotjuren. Och det vi gör här inne är framförallt att ta bort kalkbeläggningar som har blivit. Det är så att fontänen har haft cirkulerande vatten utan något filter. Så att kalcium i vattnet har då kunnat cirkulerat och blivit belagt på skulpturerna, liksom fastnat på deras ytor. Nästa år så fyller skulpturen 90 år, så det är väldigt många år som då vattnet har sprutat på de här ytorna. Det är ett väldigt pilligt arbete, för vi använder oss av väldigt små verktyg för att vi ska ha så bra kontroll på själva arbetet som möjligt. För att under den här kalkytan så ligger det en patina som vi vill då ta fram. Och kalken är hård och patinan under är mjukare och väldigt, väldigt tunn. Så att det krävs väldigt stor precision i arbetet för att inte då gå igenom, så att man även då tar med sig den här patinan som vi vill ta fram. Och ja, så att man stannar helt enkelt innan man kommer ner till rena bronset som finns under. När kommer det här vara klart? Vi har 2 månader på oss att arbeta, så vi är inne i slutfasen. Så alla de här mindre skulpturerna, tritonerna, är färdigskrapade. De ska bara rengöras med vatten och lite tensid, lite diskmedel. Och Europotjuren håller vi på att skrapa det sista då av de här kalkbeläggningarna på. Färgen på Europotjuren ska nu skifta lite mer grönt än vad den har gjort tidigare. Efter den här rengöringen nu som vi har gjort, så behöver man skydda skulpturerna för att de inte ska fara illa i framtiden. Och då kommer vi att applicera ett vax på ytan som då gör att det ska bli lite vattenavstötande, och det ska också skydda lite grann från fågelskit. Det är ju mycket fåglar som gillar skulpturerna också. Jag tänker att Europotjuren har ju varit och är fortfarande lite mörkare. Så med den här vaxen så kommer kontrasterna att jämnas ut. Från proverna vi har gjort så ser det ut som att det blir ett bra resultat. Men det dröjer ett tag innan den fylls med vatten? Nej, det kommer inte göra. Utan från kommunens sida så vill man återinviga konstverket efter då restaureringen. Och då vill man fylla upp bassängen igen. Och man vill sätta igång själva fontänen och strålarna. Så att Halmstad ska få se hur det blev helt enkelt. Vad tycker du själv om konstverket? Jag tycker att det är ett fantastiskt konstverk, det måste jag säga. Skulpturerna är så otroligt fint formade. Och det finns ett härligt samspel tycker jag också mellan de här mindre skulpturerna och Europotjuren. Jag gillar den verkligen. Riktigt roligt arbete att få jobba med de här skulpturerna.